Ett litet projekt dök upp hemma på garagefasaden. Har vi här. En rutten fasadbräda. Lite spektakel där. Får vi se. Så där ser bättre ut. Vit färg på stuprännan, men det är bara att måla över det. Det blir en sväng med svarta. Men i alla fall, inget mer mörket på den. Härligt.